Fria Tider presenterar svensk terrorist som angrep fransk polis med hammare var känd SR-journalist. Media. Det var den prisbelönte SR-journalisten Farid Ikken, 40, som sköts av polis på tisdagen efter att ha attackerat en polisman med hammare i Paris. Kan Fria Tider avslöja idag som journalist i Sverige fick Ikken ta emot EU-kommissionens journalistpris för ett snyft reportage om illegala invandrare. Attacken skedde vid 16:30 på tisdagen utanför Notre Dame i Paris. Det här är för Syrien, ska Farid Ikken ha skrikit medan han rusade fram mot två polismän utanför den världskända katedralen med en hammare i högsta hugg. Den ena polisen skadades i attacken, men kollegan svarade med att skjuta 40-åringen i bröstet. Ikken kommer från Algeriet, kom till Frankrike 2014. Innan dess hade han bott flera år i Sverige, där han tog sin masterexamen och även frilansade för flera svenska medier under åren 2009 och 2010. Det uppger 40-åringens handledare professor Arnaud Messier vid universitet Pamplona Assas i en intervju med franska LCI. Han arbetade som journalist i Stockholm och Algeriet, säger Mercier till tv-kanalen. En person som kallade sig Massip Farid Ikken och uppgav sig vara berb från Algeriet arbetade under den aktuella perioden som journalist på bland annat Sveriges Radio, UNT och den bidragsfinansierade vänstertidningen Fria Tidningen. År 2009 vann han EU-kommissionens nationella journalistpris mot diskriminering för en artikel om illegala invandrare i Folket i bild. Massip Farids artikel handlar om asylsökande som inte har rätt till sjukvård och som därför tvingas söka vård i smyg, samt om den vårdpersonal och andra som trots detta ger sjukvård till asylsökande, skrev EU-kommissionen i motiveringen. Enligt uppgifter i fransk media är Farid Ikken gift med en svensk kvinna. Grävgruppen. Uppdatering. Efter denna artikels publicering har Aftonbladet och Expressen uppdaterat sina artiklar om Ikken så att det numera framgår att han var en journalist på SR. Hans identitet publicerades dock inte. Tidigare medieuppgifter gjorde gällande att Ikken dött av sina skador. Detta stämmer dock inte. Han överlevde och vårdas på sjukhus. Ja, det var ännu en tragisk story och jag tyckte verkligen om hur de förklarar att det var hans snyftartikel. Men med tanke på hur fel han har i sin artikel att Sverige är så dåliga med invandring och så vidare. Som det är. Va? Sverige, Europa och hela västvärlden för den delen är de mest generösa välfärdsländerna i världen för flyktingar och så vidare som kommer in. Folk behöver inte ens jobba, inte ens ett år innan de får socialpengar. De kommer in och får pengar. Folk kommer ju från de här fattiga länderna från Afrika. För de kommer hit till Europa för de vill få pengar. Jämfört med att sitta och hålla på och inte ha någon rikedom alls i sina länder. Så satsar de allt de har för att komma hit. Och sen bara, kolla vad mycket pengar vi får. Genom att sitta och bara runka kuken av oss. Man behöver inte göra någonting. Och sen kommer de här Mellanöstern-typerna då, som har sex med sina egna kusiner. Och man vet ju rent genetiskt, om man har sex med närstående gener från familjen och så vidare, då uppstår missbildningar. Så till exempel en muslimsk familj som har sex med, vi säger en kusin eller något sånt där, tvingat äktenskap och har 8 barn. 2 första barnen kanske är helt friska, no problem. Men sen kanske det blir på de resterande 6 barnen så att de har missbildningar, typ att ryggraden sticker ut och massa sådana hemska saker. Men så det är väldigt mycket sånt som kommer hit. Jag ser ju ganska ofta när det är såna här missbildade typer som måste få personalassistans. Och ja, det är också skattepengarna som går åt för att ge dem personalassistans. Och så är de där. Men det är inte för att håna dem. Det här är bara ren fakta. Det här är verkligheten. Att man inte sätter krav på att de ska jobba 5 år innan de får någon välfärd i huvudtaget. Annars har de ingen plats här. Men en sak är att ge dem asyl och säga, hej, ni kan stanna i det här landet tills konflikten har blivit över i ert land. Sen kan ni åka hem.
Men varför kan man inte säga så? Nej, men det kan man inte. Våra politikers strategi, det är att få in dem i landet. För om vi förstör landet, vilket vi redan vet, för jag har ju sagt det säkert 1000 gånger vid det här laget. Men vi svenskar, vi protesterar ju ingenting som vanligt. Men vi bara accepterar att det här händer. För det måste vi göra. Det är klart att problemen kommer bara växa. Men de har ju fått lagar på att de kan gifta sig med barn och så vidare, de här muslimerna, och nej, men det ska vi acceptera. Det är dubbelstandard som bara växer. Vi svenskar får mindre rättigheter medan invandrarna får mer rättigheter än oss. Jag menar, hur många gratiska undersökningar har inte varit som de skriker kom till centrum den här dagen mellan de här tiderna och så vidare, så får ni gratis hälsoundersökning och massa sånt där. Man bara, va? Varför kan inte jag få det som svensk? Jag menar, kan inte jag få någon privilegier för att vara svensk? Nej, det får jag inte. Så jag måste göra allting hårt arbete för mig själv för att komma någonstans här i livet. Men som här, då kan jag komma på förtur. Jag menar, har ni inte hört talas om alla de här i Amerika som söker sig in på universitet och liknande och säger att jag är indian, och så är det en vit kvinna och så kommer hon in där. Och sen kommer en annan som jag är juda och så kommer han in, för det är också en sån här grupp som inte har så superbra. Och sen kommer en snubbe som är från Indien då. Och då säger han, jag är svart. Och då kommer han in på läkarstudio. Det är helt katastrofalt. Och det som var roliga med den här Indien dock, det var att han syster var ju från The Office, och det blev ju ganska välkänt, och han skrev en bok om det hela, och det var hennes förslag också, men sen som hon säkert blev rådgiven av sina assistenter och så vidare, så började hon fördöma boken och säga att han håller på med dumt. Jag har aldrig sagt att han skulle gjort det där. Men det är för att hon kom in på The Office för hon var indisk. Det är för att de vill ha multikulturellt. Det var inte för att hon hade talang. Men kolla på hennes roll på The Office. Den indiska kvinnan som sitter där. Hon ser hur tråkig ut som helst. Det är exakt vad hon är betald för att vara också. Hur tråkig som helst. Det är inget roligt med den där karaktären. Och det är ju nötskalet. Liksom. Det är bara att komma och säga jag kommer från en annan etnisk grupp än en vit amerikan. Liksom. Då är man helt plötsligt i Operation Olympics. Och jag menar, om ni vill ha en liten bus, då är det bara att säga att man är från islam eller någonting. Fan, det är så sjukt. Och i Kanada även. Du kan handla vapen och inte behöva visa bild. För man ska ha vapenlicens. Då har man ju bild och namn och allt sånt där. För muslimer som ni vet döljer sina ansikten. Så om man har en burka eller en niqab eller något liknande och kommer in där och säger jag vill inte visa mitt ansikte och så vidare. Då säger man, nej men du behöver inte ta foto. Och sen när man hämtar ut vapen, då behöver man inte ens visa sitt foto-id eller någonting. Så det är bara dra fram grejen att man har vapenlicens, namn och så vidare. Och de kan bara se ögon. Men det kan vara vem som helst bakom den där burkan. Man ser ju bara ögonen. Och så kan de hämta ut vapen. Helt sanslöst. Men de får fripass på nästan vad som helst. Alltså det är för att de vill uppmuntra sådana att komma in i landet och föröka sig. Det är att man uppmuntrar islam helt enkelt. Men nej, vi kan inte kritisera det här. Vi ska stänga ner våra kyrkor och öppna deras moskéer. Om och om igen, samma skit. Men det är sanningen. Att folk inte vaknar upp för det här, det är patetiskt. Men det är för att folk lever i sin fantasivärld och verkar och ser verkligheten. Men dagen folk vaknar upp från liberalismen, då kanske det finns ett chans att rädda oss själva. För frihet är kaos. Och det handlar om att bevara ordning. Och man bevarar inte ordning, alltså 10 Guds budord och liknande, liksom, och hålla ordning på folket. Ja, men glöm och håll civilisation i schack. Ja, men då kommer någonting som islam och erövra den. Då kommer någonting som kommunismen och erövra den. Det är som socialismen växer och växer. Det blir kollektivistiskt tänkande att våra barn tillhör inte familjen, utan det tillhör samhället och så vidare. Det är sådana agendor de försöker trycka fram. Kan du bestämma hur du vill göra med din familj? Nej. Men det är det som händer. Vi trycker fram de här grejerna. Men hur ser ni på detta? Svensk terrorist som attackerar för, svensk. Hur mycket man än kan kalla han för svensk. Och terrorist är han, för han attackerade och det var politiskt motiverat, speciellt med det citatet han sa. Jag vet inte riktigt vem som lyckades citera han, för han gick ju in och skrek där, man kanske skrek på engelska eller franska. Och sen grävgruppens fynd då, just att de försöker få hans
död, att få skräck i folk. Och kolla vad den här rasistiska polisen sköt ner han. Men för mig låter det som en idiot, och ja, jag är inte så förvånad att han fick det där priset utav EU-kommissionen. Jag kommer ju aldrig få något pris eller någonting, även om jag skulle göra något fantastiskt verk och så vidare. Just eftersom jag är bara en vit svensk. Vem fan bryr sig om vad jag har att säga? Men den här snubben, han är ju då från utlandet. Han snackar om stackars flyktingar, vilket är det offentliga åsikten att man ska tycka synd om. Så det är klart att han får pris. Och då trycker de fram sitt agenda, och då får de ännu mer politisk makt. Det handlar om att få makt helt och hållet med det här. Samma sak med Pride-festivalen, samma sak med feminism. Det är att trycka fram de här så kallade förtryckta grupperna, även fast det var jämlikt hur länge som helst. Alltså det går bara i överstyr. Så de bestämmer ju över oss till slut, istället för att vi är de så kallade förtryckarna. Utan det är de som förtrycker oss. Gå och kolla på de här Pride-festivalen när de dansar naken framför barn, och hur invandrare kan kräva saker utan vit svenska. Men hamnar jag i brottsfall med någon invandrare, då är det ju större chans att jag åker dit för brottet, och även om det var han som attackerar mig, eftersom han är just invandrarbakgrund. Det är så det är. Folk vågar inte ens anmäla tack vare att det är så. Folk vågar knappast gå ut i invandrarområden där det är muslimmajoritet på kvällen och så vidare. Framförallt kvinnor, för de är rädda att bli våldtagna. Och feministerna, de ska vara så självständiga. De ska inte ha barn. De gör hellre abort än att ha ett vitt barn. Det är de absolut ultimata social justice warrior. Det är helt sjukt. Men ja, så utvecklas våra samhällen när vi får sjukdomen liberalism. Liberalism helt och hållet i sig själv är en helt okej grej. Det var ju vänstertänkande att man skulle kunna tänka fritt, man skulle ha välfärd för de fattiga. Men den klassiska liberalismen är väl egentligen det som fungerar. Det var någonting som var faktiskt väldigt bra. Men det som liberalerna utvecklas till, liksom feminismen och alla de här andra grejerna, är någonting riktigt dåligt. Men invandringspolitiken, den är helt katastrofal, den är helt överstyrd. Man överdriver med allt, man går till extremism på varenda grej. Och liberalism handlar ju om att man ska kunna yttra sig fritt och så vidare. Men se, liberalerna vi har här i Sverige, vi censurerar och vill inte tillåta till exempel Sverigedemokraterna att få yrka i riksdagen och så vidare. Men vilka typer av liberaler är det? Det är det största hyckleriet som finns. Vi står för frihet, men vi vill inte att de ska ha frihet. Det är George Orwell Animal Farm, alltså det är sjukt. Att folk i medien inte pratar om det här, men just det, de är köpta, så vad spelar det för roll? Liksom politikerna. Men jag säger bara, liksom, ni kan se och bedöma för er själva, liksom, har jag någonting rätt i det jag säger, eller är jag helt på droger? Men gå och kolla och lyssna på media vad de säger om de här sakerna. De försvarar sånt här för i helvete. De försvarar terrorism, och vi ska ta in terroristerna tillbaks från ISIS. Och just det har ju gått så dåligt för Moderaterna så de måste kopiera Sverigedemokraternas regler. Alltså Moderaterna är ett rent skämt. Jag menar, de hade ju social justice warrior Fredrik Reinfeldt inne i regeringen som ville ta in invandrare. Så kom han och rådgiver de nuvarande Moderaterna. Vi måste ta in mer invandrare. Alltså, ja. Och han ska påstås vara moderat till kallat höger. Men det är löjligt. Det är bara lögner. Det är bara lögner från politikerna. Allt handlar om att få till makt och åtrå. Och kom ihåg Pride. Hur politiker går in där. Med Ebba Busch Thor som ska vara från Kristendemokraterna som har egentligen det här, ja, vi ska inte ha homosexuella som gifter sig i kyrkan. Det är ju den här klassiska kyrkogrejen, vilket är standard om man är sann kristen. För det är klart och tydligt att det ska vara mellan en man och kvinna, inte mellan man och kvinna och kvinna. Fan! Men hon förråder sitt parti. Så med folk som jobbar inom partiet har även bestämt att lämna, eftersom de kan inte tolerera hennes ledarskap på det här viset. Men det handlar om att hon tycker att vi går på det här spåret så får vi mer röstare. För jag menar, de håller ju på att förlora sitt mandat. För det var väl 4% för att man ska vara i riksdagen. De är ju där vid gränsen. Så hon försöker väl desperat för att komma upp. Eller så är hon också bara helt hjärntvättad. Eller så
är det globalistagendan att de ska trycka fram med homosexualitet på alla partier, att det inte ska vara något parti som säger emot det. För den första som säger emot, ja, då är det slut på politiska karriären. Då är det en politisk självmord som vissa säger. Men vad tycker ni? Tycker ni att man ska ta in invandrare och ge dem sjukvård och alla möjliga välfärdsmöjligheter? Eller ska man låta dem jobba 5 år minst innan de börjar få välfärd och börjar kunna sitta och ta våra rikedomar för sig själva? För saken är, ingenting är gratis. För varenda peng vi betalar om, det är pengar vi inte kommer få tillbaks. Det kostar mer att ta in folket än vad det lönar sig. Plus att det skadar våra sociala och även etniska och allting. Alltså, vi bränner vårt kulturella arv. Vi ersätter oss själva med annat folk. Men det ska vi acceptera. Det går inte ens att tolerera att man vill bevara Sverige. Det är helt fruktansvärt. Varför vill man bevara Sverige? Svenska kulturella saker. Usch, nej! Sätt upp fyrkantiga hus, massera folk in i städen och hjärntvätta dem. Det är vad vi ska göra. Och de här invandrarna har kostat säkert oss triljoner genom åren. Men kolla sedan år 2000 hur mycket det har kostat totalt för varje år på invandring. Både på välfärd, ta in dem, assimilera dem in i landet, språk, ge dem stöd, alla såna utgifter. Kolla hur många triljoner. Jag tror inte det handlar om miljoner, jag tror inte det handlar om miljarder. Jag tror det här handlar om många triljoner. Och då kan man klia sig i huvudet och undra, vad i helvete är det vi håller på med? Men vill man sova och bara blunda och hålla för ögonen och tänka att ja, det är bra att hjälpa folk. Jag menar, om vi förstör vårt eget land, vad fan ska vi vara då? Alltså, då blir vi de som blir tvungna att fly till slut. Ja, men så kan man också tänka. Att vi förstör vårt eget land för att de andra har också dåligt. Istället för att man försöker se till att de här länderna kanske skärper sig i sina egna länder och får det bli bättre där. Så ska vi ta in folk och göra det obalanserat här. Jag menar, tar man in massa invandrare som inte har erfarenhet, språk eller någon utbildning, då måste de ta våra enklaste jobb. Då får vårt eget folk problem som har ingen utbildning och så vidare. Då får de problem att få jobb. För det blir så mycket konkurrens med att få jobb. Men ingen får plats. Och bostäder. Vi har bostadsbrist och vi ska ta in mer invandrare. Va? Vi har arbetsbrist och vi ska ta in mer invandrare. Va? Och sen parar de sig mycket snabbare än svensken. Det är bara ren matematik. Det vi bygger upp här i landet, det kommer aldrig hinna med den svärm som kommer in. Och även när vi slänger ut folk, då stannar folk kvar. Eftersom de vill inte bli utkastade från det här landet. Och ändå så lyckas de få pengar för de lever på multiidentitet och har släktingar och allt möjligt helvete. Så ja, och lever svart. Skuggsamhällen. Men det här ska vi bara acceptera. Men tills vidare så är det här vad jag går av.